Vilken jävla smäll! Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video. De flesta utav er har sett min knivvideo som heter Förstör random saker med riktiga CSGO-knivar. Och jag lovar er även i den videon att vi skulle göra en del 2, eller hur? Och det är klart vi ska göra det då. Idag kommer vi bland annat ta sönder Nocco-burkar. Hör ni det? Plural, inte bara en. 5. Och vi har även uppgraderat våra knivar extremt mycket. Om ni tittar här nedan. Till att börja med har vi ju den gamla godingen Karambit Fade. Det är inget som har hänt med den. Den ser fortfarande precis likadan ut. Och är lika jävla cool. Flipknifen har uppgraderats till en Fade. Och vi har även en riktig huntsman-kniv nu. Jäklar vad triggade alla var när jag sa att en Bowie knife var en huntsman knife. Jag förstår er. Det är ett känsligt ämne. Man kan bli upprörd. Och nu har jag åtgärdat detta. För er skull. Okej. Okay. Och vi har en M9 som är min favoritkniv, typ. Men inte en lore skin nu, utan nu har vi det Fade, precis som allt annat. Och den nya CSGO-kniven som inte har kommit ut ännu. Helt hemligt, det är bara jag som vet här. Eller så är det inte alls så. Men den här går liksom i samma Fade-skin sådär. Men det är en vanlig kökskniv då. Och ingenting relaterat med CSGO att göra egentligen. Men den är cool, eller hur? Så att tömma upp videon för det, helt enkelt. Caribbean. Vad sa ni? Caribbean. Okay. Och jag sa att vi skulle förstöra lite Noccos och att vi inte skulle göra en utan 5 stycken. Och det har ett syfte. Vi har 5 stycken knivar, va? Då har vi 5 Noccos. Vi vill ju se vilken som skär Noccos bäst. Det är viktigt att veta det, tycker jag. För att i min första video så hade vi ju... Då testade vi med en kniv per grej. Och då såg man inte riktigt den optimala skadan, liksom. Fattar ni? Så det ska vi göra idag. Och utöver de här så har vi även... gurka, 2 gurkor och så kan jag ta en 3 också bara för att liksom, det ska vara roligt. Och även Pringles är jävligt gött och ja, vi ska se hur jävla enkelt man tar sönder dem. Lite juice är jävligt viktigt att man tar det på morgonen och så blir man pigg och fräsch och glad. Men den här kommer inte vara glad efter jag är färdig med den. Och vi har även en bira, en Guinness som ni vet kanske, eller kanske inte alla vet, men ni som är över 18 vet ju att de här skummar extremt mycket. Så att om man skakar om den här extra mycket så kan det ju bli en rolig reaktion, tänker jag. Och vi har även ägg, just det. En ägg, du får komma hit med dem. För helvete, den här kan du inte kasta. Tack, shoutout till min lillebrorsa. Ska vi se. Jag tänkte att de ska kasta de här så. Och så ska jag i luften. Typ. Jag vet inte, det blir skitbra. Så att jag tänkte att vi börjar med huntsman-kniven. Den legendariska och mest omtalade kniven på min kära YouTube-kanal. Och den kommer få utmana 3 stycken gurkor vid namn Hasse, Per och Åka heter de. Har jag bestämt. Så här on the fly. Så att vi kör om 3, 2, 1. Okej, vi kan slå det där en gång till. För att jag är sämst på det här. Vi tar det här från stället. 3, 2, 1. Yeah! Den här funkar riktigt bra. Tack alla för att ni var så himla noggranna med att vi skulle få en riktig huntsman-kniv. För den här var riktigt nice. Nu går vi vidare, tycker jag. Och nu jävlar ska M9 få smaka chips. Ja. Pringles. Och till skillnad från förra gången så har jag kommit på att jag kan låsa fast saker här som ni kanske märkte med gurkorna här. Förhoppningsvis så kan ju den stanna någorlunda bra och vi får lite bättre bilder. Men frågan är om alla är redo för det här. Bra. Stina där borta ser jag. Cringe. 3, 2, 1. Det var det sämsta jag sett. Vi skiter i ämnen här nu. Fan! Att du ska svika mig hela tiden. Kan vi se om Huntsman, eran favorit, kan lösa det här. Är ni med? 3, 2, 1, 45, 73. Nu är det dags för josen. Vilken fan ska vi ta till rätta då? M9, den är svek mig idag. Jag tycker vi tar köksknyen. Han ser taggad ut. Här kör vi på. Fan vad den här är stor. En hel underarm. Nästan. Okej, är ni med? 3, 2, 1.
Nice. Så jävla cleant. Någon som kan dricka rätt ur det här. Kom igen nu, brorsan. Cool. Vadå? Drick. Ja, oh, okej. Okay. Var det gött? Mm. Vi kör en till katt. Vi drar loss den och så ställer vi den upp bara. Så kör vi ett katt igen. Tycker jag. 3, 2, 1. Fan vad den här är grym. Yeah! Den här är ju fan badass. Ska vi köra Guinnessen då? Den här är så jävla välskakad så ni fattar inte. Den här tänker jag inte sätta fast dock. Och jag kommer ta karambiten till den här. För jag vet att karambiten skötte det bra förra gången. Som fan. Ett stycke Guinness versus Flipknife får man inte ha tagit nu. Men det får man möta Nocco sen då. Okej, är ni med allihopa? Vilken jävla smäll! Vad fan tog den vägen? Här! Det där blev bra slow motion picture det där. Boom! Nu ska jag säga att min lillebror här ska kasta ägg mot mig. Och vi kommer filma detta i slow motion också. Och jag ska försöka i luften. För som ni vet så är jag utbildad CSGO-knivkastare. Professionellt sådär. Men så där, det är ju inte knivkastning. Men det är ändå i samma genre jag har hanterat det här förut. Så att säga. Så att varsågod. Okej. Okay. Kör. Fuck. Okej, vi har några som lever. Den lever. Okej, jag ska försöka göra det själv då. En gång. Så att det blir lättare. Nice! Nu tycker jag vi kör det som ni alla har väntat på. Nocco. Fan vad det luktar öl här. Jag har nog öl på hela mig. Nocco versus kökskniv. In 3, 2, 1. Vad klint. Kom och titta. Woo, rätt igenom. M9 versus en Caribbean. Skaka lite. Det är inte så mycket kolsyra de här tror jag. Så det kanske inte blir så jävla kul. Jag vet inte. 3, 2, 1. Jag är blöt. Helvete! Fan vad nice. Vi kör vidare. Huntsman versus Nocco Cassis. Uttalar säkert fel, nu blir alla triggered. Hatar mig resten av sidan. Liv, men nu kör vi! Åh, oh, fy fan! Oh. Ser ni eller? Flipknifen får vara med äntligen. Den har inte varit med på hela dagen. Versus Caribbean. Ska jag köra den så? Eller så? Caribbean versus Flipknife in 3, 2, 1. Den var rätt lugn. De här tunna jävlarna gör inte så mycket skada. Och klassiken. Karambit Vade versus Los Caribioso Nocco. Okej, och 3, 2, 1, då. Yeah. Klina kutt igen. Det är ju fantastiskt där. Ha, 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 ha. Ha. Det är lugnt. Det är lugnt, Stina. Ja, filma nedanför dig hur det ser ut. Det är kaos på torpet här. Lite värre än vad vi gjorde sist, fast den här gången är inget mjöl. Så det är ändå okej liksom. Men jag hoppas i alla fall att ni
tyckte om den här videon. Ni får gärna tumma upp den i så fall. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Vi ses i nästa video. Men tills dess, för nu har det så sjukt jävla bra. Puss.